Ingen trappa. Hype me up. Det är en kvar i huset. En kvar i huset. En ladda på taket. Och längst bort, längst bort. Ja, jag ser. Ja, det är fler än två stycken där. DMR boysen. De ser jävla bra. Vi köper ju ja, han kommer tillbaka bra. Nej, det gör inte alls. Ja, ah, du är innan. Ja, du är det. Du blir så här. Fan mycket pengar vi har. Ta en glasmask, ta en. Ja. Det finns allt. Alltså från nära avstånd finns fan ingenting som slår pistolerna. Men från medium är fan typ lite såhär 50-50 om du överlever eller inte. Ska vi ta sökt eller högt upp? Gud, ja, Bonte går inte att ta längre. Det är fem lag kvar, fan. Man ska ha så här någon claymore. Sätta bakom oss. Borta. Oj, fuck, jag kommer. Har du själv? Okej, okay, jag täcker dig, Tobias. Jag täcker dig. Ja, han kommer hos oss. Jag hör honom. De är där borta. Det är uppbyggt in. Vi måste sticka framåt. Var har du gasmask? Tror du en gasmask igen då? Jag har. Ja, då kan vi ta det lugnt. Vi behöver inte strössa in. Oh. Fuck. Jag fick bara måste hits på honom. Ja, jag fastnade i steg. Ja, vad fan, den rör sig igen. Ja, jag kommer bli. DMR. Nej, jag är stark. Ja, du vet ungefär vad han är. Åh, sjuk. Va? Skojar du? Okej, men det är för länge som blir kvar. Vi är inte, han är inte ensam. Vi finns en till. Ta det lugnt. Nej. Så här kommer det. Ja, han var samma med byggnads och dig. Easy clap, boys.